God kväll alla där hemma som sitter och tittar på oss på YouTube och god kväll Sandhamn! Vi har en härlig publik som sitter här i kvällssolen. Vi har haft flera båtar som har kommit i land nu på dagen. Nu senast så hade vi flera stycken ur Classic-fältet. Vakant tog Line Honors. Ja, exakt. Och det är alltså Visby Course de har seglat, så de seglade ner till Visby och tillbaka. Vi har lite bilder från målgången som vi ska kika på. Ja, det var alltså båtarna som har gått från Visby under dagen idag. Och hur har det sett ut där på banan på vägen från Visby upp hit? Nej, men under natten så har jag faktiskt följt även detta fältet. De har ju varit ungefär på samma plats som vid Blackjack 100-fotan. Så att de låg lite efter, så de har kommit in i lite samma system, vädersystem och liknande. Men det har varit väldigt tajt efter de runda allt för skönbojen nere i Visby, så blev det en viss split mellan tror det var Bakant och Refanut som gick mer västligt, medan Ballad och Beatrice Arå gick mer ostligt. Två olika taktiska eller strategiska planer just för att inte möta det här lufthålet vi hade där efter vid Gotska Sandön. Men som det ser ut i natt så klarar sig Bakant och Refanut lite bättre än Ballad och Beatrice Aurore. Och seglat lite bättre, men de två båtarna mer till öster har faktiskt kämpat sig tillbaka under förmiddagen väldigt mycket, och vi ser ju på bilderna här att efter Almagundet så är de ju så pass tajt så de ligger på ett pärlbland, så att det har ju definitivt varit ganska tuff kappsegling. Man kan väl säga Battles of the Minds där ute lite granna hela vägen hem. Och det är ju rätt häftigt att se även med våra classic-båtar som är på väg upp. Och vi såg Bakant till Line Honors, och sen så får vi se när vi får på resultatlistan här nu. De seglar ju också på korrigerad tid efter mätetal och liknande. Så att, grattis till Bakant som tog Line Honors. Det är alltid skönt att vara först över linjen. Det är det verkligen, och de var otroligt glada. Vi hade dem här uppe på scen och det var tårade ögon för Bakant faktiskt. Och en ganska härlig scen att se, för att de rullade verkligen in båt för båt här. Ja. Så att det var bråda dagar för hamnen som fick ta emot dem allihopa. Så är det, och jag ser de sista lite efter där så kommer ju Vagabond, och nu ser jag att de håller på att lägga till här precis bakom mig med jag tror det är den finska 12:an eller lite så som våra hamngäng håller på att ta hand om, som håller på att lägga till nu. Så att de rullar in en efter en. Det är härligt. Vi har också lite rapporter från en av våra klassikbåtar där vi hade Katarina Svedjefelt på plats. Välkomna till Vagabond. Vi seglar på väg upp mot Alma. Vi har ungefär 10 sjömil kvar. Vi har spinacker uppe. Det är strålande sol och fantastiskt väder. Vi går ungefär 8,5 knops fart. Ballad ligger här borta i distansen. Vi ligger och jagar. Vi har precis fått lite fruktsallad. Det är ändå så vi jobbar här på Vagabond. God mat och mellanmål till besättningen. Vi har precis pratat igenom faktiskt alla roller här inför nedtagning. Det är ju ganska många kvadratmeter som ska ner i den här spinacken, så att det känns tryggt att vi alla vet vad vi ska göra.
härliga bilder utifrån där Kattis var ombord Vagabond då. Till en lite mer modern båt nu. Vi har ett finskt lag som heter Maxi Racing Challenge som har gjort en otrolig resa. De började sin resa redan i augusti förra året. Nej, redan faktiskt här på Sandhamn förra året där de hade sin skeppare på plats på middagen och han blev så inspirerad. Och nu ska vi få höra mer från Jutta som är deras medieansvarige om resan. Okay, Jutta, please tell me about this race that you've done and the whole experience from the start. Yeah, thank you. So we're Maxi Racing Challenge, a Finnish team, and we're consisting of 3 sailors and boating instructors. Our captain is called Sergei von Baag, and our first mate is Jussi Ojala, and my name is Jutta Vetter, taking care of the communications and PR. It was actually at last year's event here at Gotland Runt. Our captain and first mate were here just as visitors, and they saw the whole experience and they decided that, you know, they want to come here. So the decision was made quite exactly a year ago. And yeah, it has been kind of a year-long project for us. For our team, the most important thing is safety. That has been kind of a leading thought. So I think for us safety means the safety in attitude, so thinking, but also of course the skills and equipment. And well, we have been equipping and securing the boat, sailing yacht Relax. It's a Maxi 999, so our captain has done really extensive work with that. And we have also been interviewing Swedish sailors or other sailors who have been competing in Gotland Runt before, for example, Bo Beversjö, also Jaro Novak and Erik Solberg. And as I said, this has been kind of a year-long project for us. We have carried out quite extensive media work. We also got Finland's biggest television channel, MTV, to get a 5-minute clip about us, about our preparations for Gotland Runt. So that's kind of extensive media coverage as well. So we wanted to kind of bring Gotland Runt to the Finnish audiences because there are many good sailors in Finland. And well, now here we are finally. Last week we came over the Baltic Sea. It was quite rough weather conditions. It was a very bumpy ride, but we made it safely. And I think we're happy to be here. It's our first time here now participating in Gotland Runt. I personally have a feeling that it's not going to be the last, so we're coming back. And at the moment our double-handed crew, they're out there sailing in sunshine but not so windy weather maybe. So even though we've had some non-favorable weather conditions, the wind has not been as good as we would have wanted to. I think they've managed to tackle the situation with like really precise work and the right decisions out on the water. So as far as I know, they're enjoying their time there and they're doing the tactical moves to get as fast as possible. And for me, I think being here at Gotland Runt, it has been quite a magical journey. And of course, now I'm waiting to get my crew back in the harbor safely. Do you have anything to say, maybe in Finnish, for the Finnish sailors that are maybe thinking of doing this? Absolutely. Hei kaikki suomalaiset purjehtijat, tulkaa tänne. Täällä on kiva keli, kiva aurinko, hyvä tunnelma ja hyvät offshore-puitteet. Tänne vaan, kiva on. Thank you so much, Jutta, and thank you so much for all the extensive work you've done for this. Thank you, it's been my pleasure. Tack så jättemycket, Jutta, som jag träffade här tidigare idag. Nu har jag med mig Mattias Sop som är vår tävlingsläkare. Och vi tänkte snacka lite grann om vädret har ju varit väldigt varmt, det har varit väldigt stiltje och risk finns att man kanske glömmer bort att dricka eller att man känner att man vill spara på vattnet. Vilka varningssignaler bör man hålla lite koll på när det är sånt här väder om man varit ute länge i värmen? Troligen så är vi ganska dåliga på att känna törst. Man känner törst ganska sent så att man ska nog se till att hålla takt med de vätskor som man förlorar genom att dricka hela tiden när det är varmt, inte sitta direkt i solen om man kan undvika det. Tidiga tecken är ju annars att man börjar känna sig törstig, torr i munnen, kissar mindre och man märker att urinen blir ganska koncentrerad. Så det kan man titta på. Sen finns det sena tecken och det är mer allvarligt då om man har förlorat en stor del av blodvolymen eller vätskevolymen i blodet. Och det är då att man börjar bli lite groggy,
hjärtat börjar slå snabbare för att kompensera detta. Och då måste man agera ganska snabbt. Just det. Och om man inser att man behöver börja hushålla med vattnet, vissa båtar kommer vara ute längre än planerat. Finns det någonting man bör tänka extra mycket på då? Det finns liksom, man har ju det vatten man har så att säga, så då får man försöka fördela det igen på ombord och se till att inte bli för varm och inte göra onödigt arbete ombord om man kan undvika det. Undvika sjösjuka, alltså det är de förluster som man får när man inte är sjösjuk, alltså där tiden bara går och man inte har tillräckligt med vätska, det är ju mer vattenförluster. Börjar man kräkas dock, då förlorar man väldigt mycket elektrolyter, salter, framförallt natrium. Och då räcker det egentligen inte bara att äta, då måste man försöka få i sig salt också. Eller att dricka, då får man försöka få i sig salt på något sätt också. Just det. Ja. Men och när vi pratar om sjösjuka då istället, jag vet att jag blir så fruktansvärt sjösjuk. Det enda som funkar, det är ju bra mediciner. Men om man inte har tillgång till det, om man redan sitter där ute och blir sjösjuk, vad kan man göra då? Extremt svårt. Det är jättesvårt att bli av med sjösjuka om det väl kommer igång. Ja, man har hört olika tricks om att försöka ha mat i magen hela tiden, inte vara hungrig, inte vara så att säga nedanför däck, utan vara uppe på däck och se horisonten, försöka undvika stress och så där. Men det är jättesvårt. En del har ju väldigt lätt att bli det, som sagt, och då är det svårt att undvika. Ja, men helt klart. Ingefära godisar brukar jag få tips om. Okej, jag har inte hört den. Jag brukar lägga en som en liten snus under läppen och så får den ligga där och verka. Prova. Kanske placebo, jag tycker att det funkar. Det finns ju också armband som man kan ha som faktiskt troligen fungerar. Så men det är ju bra. Det finns på apoteket. Ja, men det är väldigt, väldigt bra tips. Har du några andra starka tips till seglarna som är kvar där ute nu då? Försök vara försiktig. Nu blåser det ju mycket mindre, så att igår var det ju lite sämre då skademässigt, lite mer skador. Nu är det ju bara komma i land och avsluta racet utan att få några problem ombord. Ja, men du, stort tack för den här genomgången och tack för att du är med oss under racet också. Tusen tack. Då ska vi se, vi har ju mycket kul som händer utöver Gotland runt för KSSS. Vi har varit på Lökholmen och besökt ett läger. Hej och välkomna till Lökholmen. Vi är för närvarande på läger 2 2025 och tänkte berätta lite om hur det är att vara här på lägret som instruktör och som barn. För det mesta så, om vädret tillåter, så seglar barnen på förmiddagen till en ö där det är dags för lunch, och efter lunchen så är det ytterligare ett seglingspass för att därefter segla hem till ön. Och här på ön är det middag ungefär runt 5-tiden, och efter middagen så anordnar vi instruktörer alltid en kvällsaktivitet som verkligen uppskattas bland barnen. Och efter kvällsaktiviteten så brukar det serveras ett kvällsmål från köket som också är väldigt uppskattat både från barn och instruktörer. Och efter kvällsmålet så är det nattning för barnen. Och det är också en väldigt mysig stund på dagen där de får chans att komma till ro och spendera tid med sina faddrar som varje rum har. Ja, det här är väl typexemplet nu när det kommer in, som ni ser bakom här, så kommer det in lite, hej Sofie, så kommer det in en massa barn, massa båtar, och de måste ta hand om. Så det kan ju lika gärna vara så att ni behöver, du eller rent av jag behöver bara springa härifrån. Och det är väl kännetecknar väl hela vårt jobb. Även om vi jobbar många timmar om dagen så är det ju väldigt högt tempo. Så att jag ska avlägsna mig och hjälpa där i 2 sekunder. Så jag kommer tillbaka alldeles strax. Varsågod. Ja, som sagt, det är väldigt många bollar i luften, men det är också det som gör det här sommarjobbet det bästa på hela jorden. Och förhoppningsvis också den bästa platsen för alla barn som går här på lägret. Och vi gör allt för att de ska trivas så bra som möjligt, ha så kul som möjligt och vara så trygga som möjligt at all times. Ja. Det finns inget ställe som man utvecklar så mycket som här ute, både barn och instruktörer. Nej. Nu är det dags för oss att be oss hit här bakom för att hjälpa fortsättningsgruppen som seglar RS Questar med deras insegling. Tack för oss! Händelserikt där ute på Lökholmen såg det ut som. Ja.
Ja, seglarskola, det är ju kanske det som kommer fostra våra framtida seglingslegender, men våra havskappsseglare. Ja, både det, men även för grunden till att vilja vara i skärgården. Och jag vet att man lägger väldigt mycket tid även med hållbarhet och liknande. Och jag var själv där igår och lämnade av min dotter. Jag hade en fantastisk start på lägret. Så de står där och tycker det är jättespännande och liknande. Så att, nej, det är fantastiska läger vi har som... där de har väldigt, väldigt roligt. Ja, det såg ut som att det hände en hel del skoj där på plats och vi har också hört dem och allt stoj och skoj som de verkar ha. Nej, man ser dem här på andra sidan så de är på väg ut när kölbåtarna är på väg in. Liksom. Ja, men det är kul att se. Vidare till något helt annat. Gotland, eller det är det enda vi pratar om här känns det som. Men vi har Andreas som har en rapport från Gotland. Och vi har hittat tillbaks till Visby. Vi står här och bevittnar en fantastisk propagandasegling här med spinnakers som pryder havet utanför oss här i Visby. Det är en väldigt fin syn. Vi får se en plattläns ner mot gaten här utanför oss. Och sen så kör de utåt mot Sandhamn. Vi kommer nog att få lite mer vind här om ett tag senare på eftermiddagen. Just nu är klockan 1:30. Så att det kommer nog fylla på lite mer sen. Men sen som Anders sa tidigare att det ser ut att doja ännu mer. Vi har ju fortfarande båtar kvar på östra sidan av Gotland som kämpar på i den lätta vinden. Vi får hoppas att de i alla fall kan få behålla sin vind som de har. Annars är det ganska lugnt, men väldigt fint. Vi har fortfarande åskådare som kollar. Det är bara helt otroligt helt enkelt. Ja, minst sagt propagandasegling med de där blåa skyarna och blåa haven. Det går lite långsammare in mot Visby. Det som man ser, det är ju rätt tajt mellan rundningsmärket och piren i Visby. Och de åren det har blåst och man kommer insurfandes där och så ska man byta segel och det händer så mycket på båten. Du har inte så mycket spelrum om någonting skulle hända precis vid piren. Så det är publikt. Kanske inte lika mycket stress idag då. Vi ska se, vi har lite bilder från Högklint som har tagits också där vi kan se otroligt vackert. Ja, vi ser ju här att de är ju på väg upp mot Visby. Och vi ser också att vi pratade om i morse att den sydliga vinden skulle fylla på och öka i styrka. Och vi har ju ett kvitto på det. De här bilderna ser vi även en som har tagit ner storen och försöker förmodligen en reparation eller liknande. Men det funkar ju ganska bra när man har spinnakon eller genakon i detta fallet uppe. Men det har ju varit under hela dagen så har det här gänget på västra sidan legat och nött i den här sydliga vinden som senare under småtimmarna i natt kommer att dö. Så att det gäller att laga efter läge nu så fort som möjligt så man hinner framåt. Ja, men vi kommer tillbaka till det sen. Ja, men precis. Men vi har ju lite av en klunga som rör sig där det kanske blir en lång natt. Det blir nog en lång natt sen och en väldigt skiftig natt med mycket segelbyte. Ja, men apropå Visby segelsällskap har väl legat lite grann i träda verkar det som en stund. Och nu har vi far och son Sundelin som håller på och jobbar upp det lite grann här. Jo. Och Sundelin, då pratar vi om seglarna Sundelin. Pappa Jörgen, han tog ju OS-guld. 68 i Mexiko. Ja, Acapulco med sina 2 bröder. Och han är nere hos mig ganska ofta på hamnplan. Är fortfarande väldigt, väldigt aktiv. Men det är superkul att de försöker få igång i Visby där Daniel, hans son, nu är idrottslärare och jobbar med segling däröver också. Så att jag gillar det. Det är hjärtat på rätt ställe. Ja, men verkligen. Ja. Och de är ju vänner till Gotland runt. Det är de som har lagt hela allt för sjön-bojen också. Jajamän. Ja, det var de som fick den och tog det ansvaret. Ja, Jörgen var och hämtade den och stack över och blåste upp. Och det är ingen, som ni ser på bilden, det är ingen liten pjäs. Nej. Och en sån, för att få en sån och ligga still så behövs ett antal ankare plus ett par antal tyngder under för att den ska stå
går rakt upp, så att jag är inte jätteavundsjuk när man ska börja plocka ner den. Men det är ett coolt jobb att ta i alla fall. Ja. Nej, men det är underbart. Vi uppskattar Jörgen och Daniels insats för Alfsjöbojen. Ja, men vi ska se. Vi har en intervju med Sundelin. Ja, då har vi hittat far och son Sundelin här som faktiskt hjälpt till lite med bojen som vi ser utanför oss. Berätta lite. Jo, men vi fick ju ärofulla uppdraget att hjälpa till med KSSs att vara bojvakter och lägga ut den här gigantiska bojen som är, tror jag var 9 meter i omkrets. Så att den är stor. Ja, den var riktigt stor. Vi var faktiskt ute lite tidigare i Ribb och kollade in den och den är riktigt rejäl faktiskt. Hur känns det här då? Vi möttes ju lite tidigare på säsongen på Allsvenskan. Då körde du mediabåt. Nu är du här ute på havet. Vad är skillnaden då? Ja, avsevärd skillnad kan man säga nu med väder och vind. Det är lugnare här ute, men på Baggen var det ju uppåt 18 meter i byarna. Så det är ju skillnad. Det hade vi också kunnat haft om vi inte hade skjutit lite på racet. Men vi står ju här i Visby och du har ju flyttat hit för ungefär 4 år sedan och hjälper till här nu med Visby segelsällskap. Kan du berätta lite mer? Ja, det stämmer. Nu har jag bott här ett tag och kort sagt, vi var ute på en långsegling. Jag och min familj hamnade på Gotland av alla ställen. Det är ett fantastiskt ställe. Men saknar seglingen. Så jag undersökte lite vad finns det för ungdoms- och barnverksamhet. Och jag jobbar som idrottslärare och träffar kids varje dag. Så att, det här måste vi ta tag i. Och med hjälp av min pappa här då, med hjälp av Per Winberg, ordförande i klubben och andra krafter i klubben så jobbar vi stenhårt för att få igång en ungdomsverksamhet, precis som vilken annan sport som helst. Så att, ja, det är jättekul. Vi har startat upp i vår kan man säga. Ja, men det är ju verkligen superkul. Och vad skulle du egentligen säga, vad är det viktigaste man behöver göra för att starta upp sån här ungdomsverksamhet? Nej, men där vi befinner oss nu i vår organisation är ju främst att lokalisera de som kan tänka sig vara med som instruktörer. Och sen gäller det ju att nå ungdomarna och där har jag en input i skolan. Så att vi har ju genomfört skolseglingar och har en grupp på torsdagar som vi kör nu med. Och det är ju så att jag kan säga underlaget finns. Det finns kids som vill lära sig segla på Gotland. Men vi behöver jobba upp instruktörsdelen främst hos oss just nu. Det är där vi är. Men framtiden finns där, det kan jag säga. Framtiden finns där. Tack så mycket för ert engagemang och tack för idag. Åter. Alltså det här är ju också segling när det är som bäst. Riktigt engagerat folk. Ja, och de gör det på sin fritid. Ja. Funktionärer, även om du har en OS-guldmedalj så är man där ute och hugger i. Så att det är hjärtat på rätt ställe. De är otroligt glada för det som händer. Och så Jörgen har ju seglat Gotland runt många gånger också. Liksom. Så att vi är väldigt tacksamma för deras insats. Vi pratar ju mycket om seglingen runt Gotland, men vi vill ju faktiskt ha seglingen vid Gotland också. Ja. Vi har seglingen överallt såklart. Ja. Men nu ska vi kika lite grann på Joint Venture, så de har skickat in en hälsning från sjöss. Ja, nu börjar vi närma oss Visby. Vi blev just omseglade av Perfekt här. Det var ju inte perfekt för oss, men betydligt lättare båt i de här lätta vindarna. Vi seglar med lättjenacker. Besättningen har intagit positioner för en jeep kanske in mot Visby. Så att det är lätta vindar och fin segling med en härligt sol. Emil, vi närmar oss rundningen i Visby här nu. Som navigatör, det har varit lätta vindar här ett bra tag. Hur känns det? Jag är lite trött faktiskt. Jäklar vad det har varit många sådana här mellanpartier med dåligt tryck och olika vinklar. Det är slitsamt faktiskt, men det är väldigt roligt. Och vad tänker du nu då inför Visbyrundningen här? Ja, nu ska vi hitta en leyline här på rundningen i Visby som sagt. 10 minuter kvar ungefär och så hoppas vi att vi skickar det så bra som möjligt. Fredrik, vi närmar oss rundningen här i Visby och vi har en av våra värsta konkurrenter här strax i Lovart här. Vad tänker du? Att det blir tajt, men jag hoppas att vi nyper in före märket, för sen har navigatören lovat en fin genackerbog där, så då hoppas vi att vi har chans att köra ifrån dem igen. Men det får väl Gotlandskusten utvisa hur utfallet blir.
lite tyngre bak i med den andra kölen. Plus att det inte finns något i förra skeppet. Nej, precis. Ja, tänk att man kan ha hela havet och så blir det så här tajt segling ändå. Ja, det såg vi i Classic också. Ja, det gjorde vi. Men du har lite koll på den här Joint Venture, eller hur? Ja, men det är ett ganska kul gäng. För de har haft en båt tidigare och varit med ganska många gånger. Och det har varit ett ungt gäng blandat med lite äldre erfarna, och de har seglat jag tror att det är en IOR-båt eller en entonnare, en gammal racingbåt som de har hållit så jädra fin under många år. Men nu i år så tog de steget och så har de skaffat en ny båt, en X41. Och vi har ju 4 stycken X41 och vi ser ju att de ligger och konkurrerar med, jag såg inte riktigt vem det var, men där är ju Joint Venture, Magic Mix, Oxygen och sen så, jag kommer inte på den sista, jag har inte det i huvudet rakt upp och ner så, men de är ju 4 stycken som ligger och slåss med samma typ av båt, så att men det är kul att de har lyckats, jag ska inte säga jacka upp, men de har hittat en annan båttyp och bättre båttyp för dem, tror jag, för att göra både banracing och havskappsegling, så att men de är ett bra gäng som vill framåt och hänger i, så att det är ju underbart att se. Ja, men verkligen. Och Spinnaker som faktiskt stod trots den lätta vinden. Ja, nej, det gick inte fort, men de var på där att man fram med vikten nu framför kölen. Man hör direkt när de är på dem. Liksom. Ja, men verkligen. Och det här var innehåll som vi fått skickat till oss, men vi har fått hela dagen fortsatt så mycket härligt material från seglarna där ute, så vi har gjort ett litet hopklipp. Ja, men tusen tack till alla seglare där ute som skickade in material till oss. Det är ju så vi kan fylla de här med riktigt fina bilder där utifrån. Ja, det har blivit en del bilder. Ja, det har det. Jag har ju hand om att ta in de här och min mobil går varm, kan jag säga. Det plingar hela tiden. Ja, man får lite att göra alltså. Just det. Det kan nog vara det att de har ganska lugnt och behagligt där ute, eller tråkigt då, som sagt. Ja, men vi tar en kik på Skippo-kartan och vart vi har båtar nu. Vi ser ju att vi har den stora delen av fältet har rundat Hoburgen och på väg upp. Mycket av de bilderna vi har sett idag kommer ju från västsidan på väg upp. Och vi ser att vi har en rätt stor klunga precis innan Gotska sanden. Men det är ju en hel del båtar. Det är några som har brutit, som är på väg hem. Där är några som fortfarande ligger och kryssar nu. De har ju i och med ett sydlig vind, då får de ju kryss ner mot Hoburgen. Och det är lite grann så här också, vi kan ju jämföra detta. Detta är ju ett långlopp i sig. Och tittar vi på Vasaloppet, de snabba åkarna åker Vasaloppet på 4 timmar, men egentligen för mig, de stora hjältarna är ju de som åker på 10, 11, 12 timmar och sliter hårt, inga spår, ingenting. Och det är lite samma sak vi har här. De stora hjältarna kommer att ligga ute. Vi kommer att se de sista båtarna någonstans torsdag natt med det här vädret. Och det är ju verkligen de vi måste hylla som kommer hit och seglar. Det blir ju 4-5 dagar. Liksom. De är ute medan den snabbaste seglar på under 24 timmar. Liksom. Ja, det är de riktiga hjältarna i det här. De som faktiskt håller ut och håller i och som fortsätter köra ända in i kaklet i princip. Absolut. Ja, det är mycket imponerande.
Då tar vi och kikar på resultatet och idag har det ju rasslat till lite grann i att vi har fått in en del båtar. Vi börjar här med Classic där vi såg första båten gå i mål nu på eftermiddagen. Ja, nu ska vi se här. Nu ser jag, men vi ser ju här att listan är inte riktigt som den ordningen de kom in i och det beror ju på vårt handikappsystem. Så att säga, så att vi fattas en båt fortfarande ute som är på väg in, men just nu så ser resultatet listan ut så här med Camelot, en Classic One Ton och på andra plats Vagabond och tredje plats Ballad. Det är ju det gänget vi har som det ser ut just nu. Precis. Se om vi hoppar och så hoppar vi till vidare. Double-handed. Ja, och där har vi ju double-handed. Nu är det återigen SM. Viktigt, vi pratar SM här för double-handed. Och där har vi lite granna Figaron, J121, de har seglat bra. Och det är ju då det gänget som vi faktiskt sett legat där uppe hela vägen runt och de är fortfarande kvar. Där är några som jag kan se, Shogunen var ju nere i förmiddags ganska långt ner men har faktiskt tuggat sig upp sakta men säkert. Martin Angsell och Anna Drogge är ju på väg upp genom resultatlistan nu när de har fått undan vind igen. Men där har vi vi har de tre. Det kommer vara någon av de topp 3 som jag tror det handlar om. Ja, vi ska säga att de här resultaten från SM Double-handed, det är alltså när båtarna har passerat Visby. Ja. Vi har ju waypoints som de ska passera och det här är då siffrorna från Visby helt enkelt. Sen har vi Double-handed SRS, alltså den svenska mätningen. Där har vi inget mästerskap. Nej. Det är vanlig, hederlig double-handed segling. Och den har jag faktiskt inte hunnit titta så mycket på just nu. Men vi har ju fortfarande, vi ser det är ungefär samma båtar. Expert 31 Pågon och Whitbread, de har legat där och lett det här fältet sen igår kväll ungefär. Så att det är fortfarande de som håller stången. Då ska vi se, kan vi få se SRSC här också? Ja. Din favorit Atao fortsatt i topp, eller topp 3 i alla fall. Men jag skulle vilja också säga så här att när jag tittar på listan, det är fortfarande helt öppet. Det är ju många av de här båtarna som är ganska långt ner mot Gotland fortfarande. Vi vet att det kommer hända saker med vädret. Så att jag skulle säga killgissa lite om man säger så. Det är fortfarande helt öppet mellan topp 7. Det kan hända saker liksom här. Så att jag vågar inte än. Men vi har ju fortfarande Atao och Vindrus där uppe som är slåss. Så att ja. Då har vi SRSB. Det är också grymt tätt. Innan vi kom ut i sändning här så satt vi och tittade på detta och jag kan säga att det är ungefär 1 timme mellan 1:an och 8:an och det är ute, när de har ett par timmar till är det ingenting att snacka om liksom, för att det i mellan korrigerad tid så är det ungefär 4 minuter mellan 1:an och 2:an, så att vi pratar minutstrider, topp 8. Ja. Minuter, då kan det hända mycket. Men jag tror fortfarande när vi tittar på Tiki Minus är farlig alltså. SRSA. Den skulle jag vilja hävda att den är klar. Så pass? Ja, för att vi har också Trinity har seglat fruktansvärt bra under sista natten och vi pratar alltså bara för om vi tittar på SRS total så innan vi gick in sändning innan utöver Hoburgen utan Almagrundet, då låg de på korrigerad tid ungefär, när jag var inne sist så var den 15 minuter efter Blackjack Maxi 100, så att det är med deras korrigerade tid, så att jag står lite här och vänder mig om för de ska komma bakom oss ut så att vi ser dem snart, men jag skulle vilja säga att SRSA är klart, det är ingen som rör på dem. Nej. Spännande. Och här ser vi då totalen med uträknat. Blackjack ser ohotad ut för nu. Ser ohotad ut, men det är fortfarande, det slår bara 20 minuter.
Vi trodde att det skulle vara mycket, mycket mer, men Trinity har seglat fruktansvärt bra. Anders Levander med besättning är där ute, eller ombord, och Jimmy Hellberg har gjort ett fantastiskt jobb med strategi och navigation. Så att och där är ett gäng unga seglare ombord som är grymt duktiga. Så att, alltså, det är lite hatten av. På den. Ja, men precis. Men det är väl lite fräckt om man kan känna att man kan slå bra. Övrigt på den så är det är fortfarande, vi väntar ju, Black Lily seglar bra, Matador seglar bra och de kan fortfarande hota havsörnen. Så vi får se, topp 5 kan förändras, men som det ser ut nu så är det ingen som rör på Blackjack. Ja, men spännande. Det ska bli väldigt spännande att se vad som händer härnäst. Nu har jag med mig Håkan Andersson här uppe, tävlingsledare. Välkommen. Hej. Hur har dagen varit? Ja, den har varit helt magisk. Alltså, vädret är fantastiskt, vindarna fyller i. Alla blir lite bättre humör när man får det här draget igen. Det kommer ju också båtar i hamn nu. Alltså, vi hade ju de första på morgonen, så var det ju lucka egentligen. Och nu kommer ju båtarna, och sen så kommer det komma under kvällen, hela morgontimmarna, nästan hela dagen imorgon. Nästan natt också tyvärr då kanske, men vi har ju ungefär 145 båtar kvar på banan. Det är väldigt få som har brutit. Alltså, vi var lite oroliga att det skulle kunna bli större manfall. Och jag är jätteglad. Jag tror inte det blir så mycket mer nu heller. Utan nu har man bestämt sig. Är man på Ostfjärden, Gotland, då har man gett sig tusan på vi ska göra det här. Så det tycker jag är superkul. Ja, jag pratade med några tjejer tidigare idag som valde att bryta för de kände att det kommer ta på tok för lång tid att ta sig runt. De vill inte fastna där på den östra sidan. Nej, och det var ju de båtarna som inte hade kommit loss från Fårö. Så att säga, då ser man ju nästan tillbaks. Så att säga. Men nu har de kommit ner ganska långt ner på Ostfjärden på Gotland också. Och sen när de väl rundar Hoburgen så kommer de ha medförsåka ganska mycket. Dock, det är som ett dike här i vinden sen som de ska passera igenom på vägen hem. Och de som är ju längre bak man är ju längre kan det här diket vara liksom, att passera igenom. Men det känns som ett bra go. Jag ser ju på de här bilderna som ni visar, det verkar ju så sjukt bra stämning alltså, ombord. Ja. Så att, och väldigt få materiellfel. Vi hade de härstammade de flesta från första dygnet. När det var mycket power, då gick det mycket roderlager också, eller några stycken ska jag säga, för det var inte mycket heller. Så att vi har ett väldigt bra Gotland runt vad det gäller utfall på materiellfel eller andra skador. Så det är jag jätteglad och stolt över. Ja, men det förstår jag. Jättetack. Och du pratade där om lite vinden och vindhål, och vi ska köra en kik nu på Windys karta för kommande dygnet. Vi ska se, vad säger du här Anders? Nu ser vi att det är väldigt grönt precis just nu. Ja. Men vi kikade ju tidigare i morse och då vet vi att det här men vi visste också att den sydliga vinden skulle komma, men det vi inte visste hur länge den skulle hålla. Och nu innan så satt vi och tittade lite grann här innan vi kom ut sändning, och då, det ser ut som att den sydliga vinden kommer att hålla sig mer än förväntat, i alla fall högre upp, mer än förväntat under natten. Men runt 3-snåret i natt så kommer det börja rotera, och runt 4, och vi ser ju här, de som kommer in, de kommer ju möta, så att de båtarna som ligger över Gotska Sande nu kommer ha kryss. Vilket gör att de kommer att bromsas upp ganska hårt. Ja. Den klungan. Där har vi ju båtar som Team Pro for You och de här. Så att de kommer att bromsas upp och börja kryssa. Medan vi ser imorgon igen kommer det fylla på återigen med den sydliga vinden, så att de som ligger lite efter, lite längre ner, de mindre båtarna, de kommer rulla på här. Så att vi följer detta fortfarande. Det vi ska säga också att vi hinner ju inte hela tiden med. Vi har ju ett antal klasser och resultatlistor, och vi hinner inte med alla i var sändning, så att det finns att hitta på ksss.se/Gotland runt, och där finns ännu fler resultatlistor för den som är intresserad och vill nörda ner sig i mätetal eller se vad de händer. Och vi står just nu och tittar bakom oss här. Kommer just nu Black Lily aspekt 45 in, och jag ser Trinity på sikt där ute också, så att nu börjar racingbåtarna rulla in här.
Så att vi får se, det blir en det är trevlig kväll. verkligen live-tv nu när vi står här och kan se båtarna bakom oss. Det är verkligen häftigt. Och apropå hemsidan, man kan faktiskt komma in genom bara gotlandrunt.se och se resultaten. Enkelt och bra. Och så kommer ni ihåg, vi finns ju på sociala medier. Vi har en ny TikTok till exempel där vi försöker att skapa content. Och sen så har vi ju våra sändningar såklart. Ja. Och vi är tillbaka imorgon bitti 9.00. Så då är det dags att slå på igen. Och jag hoppas att publiken, ni är också redo här klockan 9 imorgon bitti, eller hur? Jajamän, det är bra! Härligt. Vi tackar så mycket för oss ikväll och så syns vi igen imorgon bitti. Every challenge our professionals face goes into everything Helly Hansen makes.